Jag vill bli sjuksköterska för att jag tycker att den största äran man kan få är att få följa med någon annan in i dens livsvärld. För jag tycker jättemycket om att jobba med människor och tycker om att få möjligheten att hjälpa människor. Att man kan få sitta där och trösta någon eller dämpa någon smärta och vara den som faktiskt kan ta bort det där jobbiga. När patienterna är nöjda och mår bra och man får höra det, då växer man. Då går man hem och är stolt och känner att man har gjort ett bra jobb. Sånt för mig är mer värdefullt än någonting annat. Det är en väldigt bra grund. Man kan utvecklas åt många olika håll. Det är ett jobb som aldrig blir enformigt. Och man har möjlighet att påverka vården också i rätt riktning. Det är en så pass grundlig utbildning där man går igenom allting väldigt noggrant. Och det är inte bara omvårdnad utan det är lika mycket medicin, så att jag ska förstå mekanismen bakom sjukdomen också. Det går som en röd tråd genom hela utbildningen där det är VFU varvat med teori. Det är en uppdaterad utbildning. Man får först vi hade i alla fall att man hade den teoretiska kunskapen först och sen fick man gå ut i praktik och omsätta de teoretiska kunskaperna till praktiskt. Man känner sig väl förberedd med den teoretiska kunskapen när man kommer på VFU. VFU är verksamhetsförlagd utbildning, så det är praktik. Och vi har ungefär en tredjedel av hela utbildningen är praktisk, förlagd på olika sjukhus inom olika verksamhetsområden. Så det är jätteroligt. Det känns väldigt familjärt här på Sophiahemmet. Det är inte så mycket en chokladfabrik för studenter, utan det är liksom ett gediget lärande med noggrant utvalda ämnen som gynnar mig sen i slutändan. Men det är en bra stämning. Vi är en ganska liten klass, så det är en bra gemenskap i klassen. Vi hade även ett kollo i början av utbildningen som det var ett jättebra sätt att lära känna varandra. Att plugga till sjuksköterska i Sverige idag ger dig en biljett att åka vart du vill i världen, och du kan jobba vart du vill. Och du kan flytta precis vart du vill i hela Sverige och ändå jobba, för det finns alltid jobb någonstans.